Jag tänkte att drinka en Gargamel. Det låter ju inte dugg jävla gott. True. Okej, den här gången tror jag faktiskt att jag dog. Va? Nu är jag på riktigt. No. Inventor. Ah! Ah! Ja, hjälp! Jämster! Ah! Oh my god, jag överlevde det lugnt. We good. We Gucci once a motherfucking again.